Greta, välkommen hit. Tack. Da vi kom nå og møtte deg på tunnelbanen, og så kommer du opp der, så bare på veien bort hit så er det jo flere amerikanere som kjenner deg igjen, og roper fra bilene sine og sånn. Hur var det å ta tunnelbanen, og hur är det när du har varit här i New York? Det är ju folk som hela tiden kommer fram och ska ta bilder. Och bara nu på tunnelbanan hit så såg jag 2 personer som satt och kollade på mitt tal från igår på telefonen. Och så var det en som satt och läste i tidningen om mig. Så det är väldigt overkligt. Det är överallt. Är det en god känsla eller är det också en lite skrämmande känsla nästan? Det är varken bra eller dåligt för mig personligen. Det är klart det är jobbigt med så mycket uppmärksamhet att jag hela tiden står i fokus. Jag gillar inte att få så mycket uppmärksamhet, men det är ju för en bra sak antar jag. Så om jag kan använda den plattformen till att förespråka om saker och försöka bidra till allmänbildning så är väl det bra. Du har Greta holdt en tale som man har snakket om hele uken over hele verden i FN. Hvordan forberedte du den talen? Jag började tänka på ungefär vad jag ville säga i kanske sent juni. Bara ungefär, okej, det här är det budskapet jag vill ha. Och så skrev jag ner kanske några anteckningar. Och sen så tog jag en paus. Jag gör alltid så att jag väntar alltid till sista sekund och skriver talet, vilket inte är en bra sak. För då måste man stressa ganska mycket. Men är det sån du har brukt att göra läxor då? Nej, faktiskt inte. Okej, så du är inte en sista sekund person? Nej, bara när det kommer till tal, vilket är konstigt. Okej. Fick du någon hjälp? Alltså, de här talen kommer ju nå väldigt många människor. Så ja, självklart har jag folk som jag visar talet för att liksom, de får ge feedback. Och så skickar jag också talet till klimatforskare för att dubbelkolla att ingenting kan liksom. Så att allt fakta är rätt och så. Det var för många tror jag en överraskande tale, fordi du var mer känslosam än i alla fall jag har sett dig någon gång. Var det överraskande för dig också? Ja, det tror jag det var. För det är ju självklart ett väldigt stort ögonblick och det är mycket. Man får ju fokusera sig, okej, det här är allvar nu på något sätt. Men jag var inte så nervös innan. Jag tänkte liksom inte på det. Och sen så gick jag upp på scenen och sen så när jag började prata så kom det ut på något sätt. Och det var väl bra antar jag. De som du säger tillhör andra generationer än dig själv, de som är som mig på något sätt. Ofta snackar ned till en tonåring som försöker att snacka om något viktigt. Ja, självklart. Det kan jag också. Självklart har jag mindre erfarenhet och så, men det är hela tiden det här att man klappar på huvudet och säger ja, det är jätteviktigt med klimatet. Självklart måste unga också komma till tals, men också nu, vi är inte experter och det vi säger åt vuxna att göra är att lyssna på forskningen och det verkar som att de varken lyssnar på oss eller forskningen. Du må ju vara på något sätt världens mäktigaste 16-åring akkurat nu. Jag menar, herregud, du hade till och med ett intermezzo med Donald Trump här i FN, men det ska vi snacka om lite senare. Det jag lurer på är om den bevisstheten om att du har så stor makt också påverkar dig? Om du känner själv att har du ändrat dig på något sätt sedan sist vi möttes? Nej, alltså på ett sätt ja, såklart att jag har mer erfarenhet och mycket mer upplevelser som att ta lärdom av. Men inte på det sättet. Det är klart att man måste tänka mer på vad man säger när man har så stor plattform. Men jag har inte förändrats privat tycker jag.
Du får jo enormt mye ros, både for denne talen og for ditt arbeid for øvrig. Og du får en del kritikk. Og noen sier ja, man kan ikke presse et barn så hardt til å holde på med det her, og det blir helt feil og sånn. Og nå er du kanskje ikke et barn, du er vel en tenåring. Og så er det noen som sier at du er styrt av andre. Og sånn. Hva tenker du når du hører denne typen spekulationer? Det är självklart irriterande att folk ägnar sin tid åt att göra sånt när de kan göra nytta istället. Men det kommer alltid vara människor som hittar någonting att klaga på, eller som om de inte hittar någonting så bara hittar de på någonting att klaga på. Och det kan inte jag göra någonting åt. Och även om jag skulle ägna all min tid åt att svara på rykten och konspirationsteorier och säga att det här är inte sant och försöka försvara mig, så skulle de ändå fortsätta, så det är ingen mening med att göra det. Men till de som säger att du borde sittit på skolebänken istället, så inleder du din tale med just det poängen. Ja, jag skulle gärna vilja vara i skolan. Se då till att jag gör någonting så att jag kan vara i skolan. Forrige gang vi møttes, og mye har hendt siden da. Men da kom jeg ihåg at vi snakket om Aspergers, som du har. Og da jeg hørte at du skulle til New York, så tenkte jeg, hvor opplever en med Aspergers New York City og Manhattan? Kan du berette om det? Jag tror det är ganska överraskande för alla som kommer någon annanstans att komma in i New York, för det är så mycket hela tiden. Särskilt om man har suttit på en båt isolerad i 2 veckor och är på autismspektrat på det också. Att bara vara här, att vistas ute på gatan. Det är så mycket ljud överallt, så mycket intryck, så det tar mycket energi. Vad har överraskat dig mest här? Att allt är så högljutt, att allt är så mycket mer, allt är så mycket större. Och fast det hade jag hört innan, att allt är så mycket större i USA och så mycket mer. Men nu fick jag det bekräftat. Och jag trodde att det var så, men jag visste inte att det var så här mycket. Du reser jo med din pappa, mens resten av familien er hemma i Sverige. Vem tror du gillar det här mest, att vara i New York? Dig eller din pappa? Jag tror inte egentligen han vill följa med mig, utan det är bara att som pappa så har han ju en skyldighet att följa med mig om jag gör något sånt här. För jag är inte myndig och så vidare. Men du menar att han teller bara dagarna till du blir 18? Det kanske han gör, det vet jag inte. Men du, vad har ni gjort? Alltså, har dere fått någon tid för varför det är det? Alltså, har du, jag menar, 16-åring i New York, man vill kanske inte hänga med pappa hela tiden, eller? Nej. Jag har varit mycket i parker, gått på museum. Mycket också hemma i lägenheten som vi bor inneboende hos en kvinna här som är jättetrevlig. Och jag spenderar mycket tid hemma för att när jag går ut så är jag på något sätt offentlig, för det kommer hela tiden folk fram och tar bilder. Så jag är hemma mycket, dels för att jag vill vila, men också för att jag gör annat. Jag läser och skriver tal. Och vad gör pappan din då? Mens du är han liksom på stan? Han sitter mest med telefonen och surfar. Jag vet inte vad han gör, men någonting gör han. Ja. Är det du eller honom som får bestämma mest? Det är nog jag som bestämmer det mesta hemma.
Jag är väldigt hård. Det är han som är barnet hemma. Jag- Så, och, Men det är jag som får säga åt dem att städa upp efter dig. Ställ in maten i kylskåpet efter dig. Låt det inte stå framme. Och ja, och så vidare och så vidare. har det blivit någon shopping, Greta? Nej, Nej, för du är ingen stor shoppare. nej, jag har shopstopp. Jag köper inte nya saker om det inte är helt nödvändigt. Men har pappan din fått shoppa lite? Du vet svaret på det? Nej, Nej, han har inte det. Nej. nej, jag har sagt att han inte får göra det. För jag har tvingat på honom shopstopp också. Okej, så inget. Man kan resa hem med exakt samma kofferten som man kom hit med. Ja, Det är på något sätt ett enormt projekt du har gett dig ut på. Är du någon gång rädd för att all den ståhejen som skapas nu, att det ska bara bli bara som en jippo, att det inte händer något? självklart kan det vara så. Och jag får bara helt enkelt göra så mycket jag känner för så länge jag kan. Och bara hoppas att någonting händer. Kan du ibland känna att du är sliten? Slita vet jag inte. Det är klart att man blir trött ibland. Och får vila och återhämta sig. Men inte sliten på det sättet. Men skulle du kunna, om du ville, skulle du känna dig fri till att hoppa av det här nu? Självklart. Man kan inte göra något sånt här utan att vara helt säker på att man faktiskt kan avsluta det när man vill. Då kommer man inte hålla. Man får tänka att det här är ett maraton, det är inte en spurt. Och så man får helt enkelt se hur man känner. Och som det är nu så känner jag att jag vill fortsätta. Och nu har jag varit mycket offentlig på sista tiden. Men nu när åker jag till Montreal. Hur ska du komma till Montreal? Det är väldigt många som vill låna ut till exempel sin elbil. Det bästa erbjudandet är nog, eller bästa, men en av de roligaste erbjudanden jag har fått är att Arnold Schwarzenegger har erbjudit mig att jag ska få låna hans elbil om jag vill. Fast, du har ju inte körkort, så det må bli pappa då. Nej, ja. Vi ska få in några fler gäster, men det är en stor glädje att ha dig tillbaka och möta dig här i New York. Tack ska du ha, Greta Thunberg. Hope you enjoyed the clip. For more interesting conversations, please hit subscribe.